Elbilsemester verkar vara ett parti rysk roulette med fler skarpa än lösa skott. Du kan klara dig helskinnad, men risken att det smäller är hög. Jag valde därför att ta min bränsleslukande drömbil, en Audi RS6, på skidsemestern. Det gick inte bara snabbt och smidigt, det var även betydligt billigare än att köra en elbil. Häng med så ska jag förklara. Så där. Skaka. Tjena allihopa! Välkomna tillbaka till Pitstop. Här står jag och är miljömedveten och tankar miljöbränsle. E85. Jag är tillbaka på the scene of the crime. Circle K på Midhem. Och ja, det gick ju sådär senast kan vi väl erkänna när jag tvättade bilen. What the fuck? Skämtar du? Ja, det är ju helt otroligt. Och det har varit mycket tvättvideos den senaste tiden här på Pitstop. Så idag tänkte jag vi skulle göra faktiskt någonting annat. Jag tänkte nämligen göra något som kanske är farligare till och med än att köra in i den där jäkla automattvätten. Jag ska nämligen spruta lite lätt med E85 på den här livsfarliga fossilbil versus elbilbrasan. Jag tänkte nämligen avhandla hur jäkla nice det faktiskt är att ta en drömbil som en Audi RS6 V10 på skidsemester. Det visade sig faktiskt vara nästan lika enkelt och billigt som att prenumerera på Pitstops YouTube-kanal. Jag lovar, ett tryck är allt som krävs och det är helt gratis. Testa själv! Redan förra sommaren bokade jag och min fästmö en gemensam skidresa med nära vänner där alla har små barn i familjerna. När jag kort därefter fick hem min Audi RS6 var det såklart vilken bil som gällde för resan. En drömresa med familjen i min barndoms drömbil. Nu tänker de flesta av er, men Anton, det här låter som en helt fruktansvärt dålig idé. Ta en RS6 med V10 på en lång bilsemester. Den måste ju sluka absurda mängder bensin. Tror du det, så tror du helt jävla rätt. Bensinförbrukningen på den här bilen är långt ifrån spännande för plånboken. Men det här var den initiala reaktionen jag fick från min sambo Anna när jag berättade: älskling, vi ska ta RS6 till Sälen. Det var liksom bara... Men det om man tittar närmare på det här, ser helhetsperspektivet och inser att det är inte bara bränsle du betalar för när du sticker på bilsemester och kör långt med vilken bil du än kör. Så jag ska visa dig här idag varför det inte bara kan vara billigare utan du till och med kan tjäna pengar på att köra en RS6 till Sälen istället för en elbil. Jag planerade först att dedikera en längre del av den här videon på att beskriva resan till och från Sälen. Men jag insåg ganska snabbt att det hade blivit ganska tråkigt, för helt ärligt, med en nyservad bil som till och med vinterkittats med en ljusramp från svenska tillverkaren Strands och grymma vinterdäck, flöt allting bara på. Vi körde, vi tankade, vi övernattade, vi tankade och vi körde vidare. RS6 är en autobankryssare av rang som till min stora besvikelse svalde allt vårt bagage utan behov av takbox. Vi hade till och med fixat avgassystemet och satt tillbaka 2 av 4 ljuddämpare. Ja, jag vet, det är sjukt. Vi satte ljuddämpare på en RS6. Men jag återkommer till detta i en framtida video som du inte vill missa. Om det skulle varit så att vi stundtal kört upp mot typ 140 knyck på motorvägen, vilket jag inte säger att vi gjorde, så hade det känts som 90 i en vanlig Svensson-bil. Grejen är den, jag åker på semester för att koppla av och slippa stress. Och visst kan du åka på bilsemester med en elbil och det kan funka jäkligt bra. Men det räcker liksom med att göra ett par scrollningar i några av de här elbilsgrupperna. Jag är med på Facebook för att jag genuint faktiskt är intresserad av elbilar. Så ser man att det är en hel del som är lite småknäckta över att åka på elbilssemester. Hade vi behövt lägga en strikt plan för hur vi ska köra, vad vi ska ladda och sen oroa oss för att men det blev för hög förbrukning på bilen, batteriet kommer ta slut, laddarna laddar inte lika snabbt som de ska, kompisarna har redan tankat, nu kommer vi hamna på efterkälken. Och jag vill helt enkelt inte riska att det skulle hända oss och att det skulle liksom lägga en blöt filt över resan. Alltså det mest talande exemplet för hur smidigt resan till Sälen faktiskt gick med RS6, det är att
Inte vid ett enda tillfälle behövde vi oroa oss eller noja oss över bilen eller resan dit och hem. Det blev i slutändan en riktigt härlig vecka i Sälen där fokus låg på att njuta av just semester och avkoppling med vänner och familj. Även om det inte blev något direkt bilcontent från veckan på plats bjuder jag på lite härliga bilder från veckan på fjället. Men om vi då pratar om den andra aspekten jag har skrytit om i rubriken till den här videon. Hur kan det vara billigare att köra en sån här bränsleslukande bil jämfört med en förhållandevis energisnål elbil? Det ska vi prata om nu. Vi börjar med det minst smickrande ur V10 synvinkel. RS6 är legendariskt törstig. Vår snittförbrukning för hela resan landade till slut på ganska svettiga 1,47 liter milen. Det var mer än dubbla förbrukningen hos våra vänners Skoda Kodiaq 2.1 TSI SUV som med takbox drog 0,7 liter milen samma resa. Ja. Så ja, bensinräkningen landade på ganska saftiga 5 000 kronor för hela semestern, vilket med största sannolikhet är 3-5 gånger mer än vad laddräkningen till en elbil landat på. Men nu är det ju så att vi betalar för mer än bara drivmedel om du kör med en bil på semestern. Det är här det börjar bli betydligt tuffare för elbilarna och vi kan göra en snabb jämförelse med den mest sålda elbilen i Sverige 2022, Volkswagen ID4, som idag kostar från 584 900 kronor inklusive moms i standardutförande. Även om en Audi RS6 C6 kostade en bra bit över miljonen när den lanserades 2008 har den sjunkit som en sten i värde de här 10 åren. Och för er som sett tidigare videos på kanalen köpte vi det här exemplaret för runt 220 000 kronor. Ja, nu skriker ju du vän av elbil. Men Anton, jag har ju för fasen nybilsgaranti. Jag har typ inga servicekostnader. Jag laddar mer eller mindre gratis hemma. Alltså min elbil är typ nästan gratis att köra dagligen. Du har vissa valid points där, utan tvekan. Och jag hymlar inte med att en 10 år gammal RS6 kommer att vara kostsam jämfört med en elbil när det kommer till reparationer, service, tankning. Men räkna lite på det. Du får ganska många reparationer och tankningar och servicar för 400 000 som skiljer i inköpspris. Och då har vi inte kommit till spiken i den ekonomiska kistan. Värdeminskning versus värdeökning. Dagens elbilar kommer att åka på rejäla värdeminskningar på bara några år och Teslas priskrig den senaste tiden har redan accelererat den här utvecklingen. Med kommande tekniska framsteg inom batteriteknik, tillverkning som inte bara gör elbilarna betydligt bättre men också billigare att tillverka kommer värdeminskningarna bara att öka. De senaste 2 åren har begagnatpriserna stått sig orimligt bra för elbilar men det har varit i en dopad ekonomi i kombination med en nybilsbrist och utvecklingen framöver kommer att vara något helt annat. I kontrast till det här så har en ikonisk bil som Audi RS6 med dess helt unika V10 biturbomotor redan haft sin värdeminskning. Det är högst troligt att värdet bara kommer att öka de kommande åren då bilarna blir mer sällsynta och eftertraktade för var dag som går. Som ni sett i en tidigare video har vi redan fått en ny värdering på vår svarta RS6 på runt 350 000 kronor. En värdeökning på smått otroliga 60% sedan vi köpte den. Det är förvisso bara en värdering men som också visar att du på lång sikt faktiskt kan tjäna pengar på att köpa och köra din drömbil. Då kommer vi ju till nästa grej då. Miljön Anton, miljön. Du kör en RS6 som drar en enorm mängd fossila bränslen. Kör en elbil, den är så mycket miljövänligare att köra och jag ska inte raljera mer om det här i den här videon. Vill du höra mig raljera om det här så kan du se videon här uppe där jag mer går igenom just det här faktumet att en fossilbil
behöver faktiskt inte vara en stor miljöbov jämfört med att köpa en ny elbil. I slutändan kan jag konstatera att skidsemestern med en bensinslukande RS6 kombi utan tvivel blev mer lättsam samt i det stora hela billigare än vad semestern troligtvis varit i en elbil. På en nivå som faktiskt överraskade även mig själv. Det säger jag inte för att jag vill regna på er elbilägares parad. Den här videon gör jag för att visa att det faktiskt inte är ouppnåeligt att köra sin drömbil. Både till vardags men även på en skidsemester. Okej, om vi ska försöka summera det här. Jag är helt övertygad om att jag kommer att bli, inte bara elbilsägare, jag kommer att bli en jäkligt nöjd elbilsägare förr eller senare. Men faktum kvarstår, jag ångrar inte en sekund att vi tog RS6 till Sälen. Det blev en fantastisk semester, utan problem och helt enkelt njutbart. Frågan är väl egentligen bara, hur blir det nästa skidsemester? Blir det elbil eller blir det fossilbil? Vi får helt enkelt hänga kvar på kanalen så ser vi. Men tills dess, jag vill jättegärna höra era erfarenheter från bilsemester. Både med fossilbil och elbil. Och gärna både positiva och negativa historier. Så att skriv det i kommentarerna. Gilla givetvis den här videon om ni vill se mer sånt här. Vi ses i nästa video. Ha det gött. Tja!